Guess who's back? Jag har äntligen fått min kamera tillbaka. Jag hämtade faktiskt ut den förra veckan, men jag vloggade ju ingenting då. Men det känns så bra att äntligen ha min kamera igen så jag kan vlogga lite mer framöver. Nu ska jag möta upp Alva vid hissarna, för vi ska åka till ett köpcenter där även Vilma och Hanna kommer. Hanna behöver köpa lite bebiskläder och då säger vi absolut inte nej till att hänga med. Så jag kan visa min outfit lite snabbt, sen måste jag springa ut. Ska vi se, ni kan stå här. Shorts från Stradivarius. Toppen är mammas gamla som jag fick i somras. Bältet tror jag också är från Stradivarius. Och sen har jag bara lite smycken. Så nu ska vi se, jag ska bara boka en bil till mig och Alva. Så. Ska ha de här tänkte jag. Och så blir det den här väskan. Okej, nu går Alva mot hissen så nu går vi dit och möter henne. Tjena! Hem igen. Klockan är 6 på kvällen och vi kom ju dit vid 1, så vi har gått i några timmar nu. Men jag ska gå upp och sätta på mig några myskläder tänker jag. Ska nog ta en snabb dusch innan och sen på med mjukisar och ja, bara mysa resten av kvällen. Vi ska nog göra korvstroganoff för kväll. För Hanna och John köpte med sig en falukorv till oss när de var i Sverige. Så nu tänkte vi göra det, lyxa till dig ikväll. Blev typ lite illamående av taxituren hit. Han körde ju som att han var en jävla biltjuv. Så måste ta någonting att äta nu så att det kanske går bort förhoppningsvis. Sen ska vi väl se. Det är lite oklart när Gustav kommer hem. Ja, de pratar om trollen. Hej. Jag är precis hämtat en liten dusch. Jag tar en liten jord. Igår, det är typ kladdkakemuffins fast på dadlar. De är faktiskt svingoda. Kan lägga in receptet här. Jag ska vänta en stund med att börja med maten. Så jag ska bara ligga här och kolla på tv en stund. Försöka få igång Paradise Hotel.
Jag har ju inte Viaplay. Så jag kan inte kolla på det. Men Vilma sa någonting om att Pluto skulle ha det. Så vi ska se om jag kan lösa det. Här. Klockan är redan efter lunch någon gång, typ ett kanske. Så ja, jag tänkte gå till gymmet och träna en stund. Och så får vi se vad vi gör resten av dagen. Jag ska börja förbereda middagen som vi ska äta. Gustav är på väg hem från jobbet. Och vi tänkte gå och träna när han kommer hem. Det får bli två pass för mig idag. Så ja, men jag tänkte att jag förbereder middagen så att det bara är slänga in i ugnen och sätta på riskokaren när vi kommer tillbaka från gymmet. Så behöver man inte vänta så länge. Det blir kyckling och ris till middag. Vi har bestämt oss för att börja på diet igen. Eller ja, det är ju, jag tror inte vi kommer köra hardcore på diet, men börja äta bättre i alla fall. Så nu är det tillbaka med kyckling och ris every day. Men jag känner att vi behöver det. Båda våra kroppar behöver komma bort lite från sockersuget. Så det får bli det här. Jag tänker att man i alla fall kan köra oktober ut. Nu är det ju det 18 september idag. Så jag tänker typ från nu till slutet av oktober. För då kommer Gustavs kompisar hit. Så då kanske
man får ta ett litet avbrott i det här. Om inte de är sugna på att äta kyckling och ris varje dag. I would say we were good together. Idag är det torsdag och jag står här i köket och lagar lite havregrynsgröt till mig och Gustav. Det här är en av de sysslorna jag har som housewife. Att jag går alltid upp före Gustav och gör frukost till oss två. Inte när han jobbar vanligtvis, för då åker han ju till jobbet vid, ja, men typ vid sex eller någonting. Då går jag inte upp för han. Men som idag när han jobbar eftermiddag och på helger och så, så gör jag alltid frukost till oss två. Nu är både frukost och lunch i magen och Gustav drog precis till jobbet, så jag tänkte ta tag i lite mina sysslor här hemma. Vi behöver diska, städa undan lite små saker, sätta på en ny tvättmaskin, hänga bort tvätten. Ja, lite sådana saker som är lite dagligt arbete här för mig. Så jag sätter på mig hörlurar nu, så tar vi ett litet städrace. Breaking open, then get back together. Sysslor här hemma, så nu tänkte jag sätta på mig träningskläder och gå till gymmet en sväng. Jag har typ träningsvärk i hela kroppen efter igår.
För att dels du körde ju ben på tidigare under dagen. Och jag har inte tränat ben på rätt så länge. Så det känns idag, så att säga. Sen körde ju rygg med Gustav igår kväll också. Och inte lika mycket träningsvikt där. Men känner av ändå. Jag är ung. Så jag tänkte att jag går ner på gymmet och kanske typ går på bandet i någon timme eller något. Så jag rör lite på mig idag i alla fall. Det kan ju bli rätt så instängt att bara vara här, inte ha något jobb. Så det är typ det som min motivation ibland är till gymmet, att bara ta mig ut från lägenheten. Vi går till gymmet en sväng. Så får vi se vad vi gör sen. Behöver beställa lite mat också till ikväll. Vi tänkte laga chili con carne. Jag sa att vi har börjat på diet och vi tänker chili con carne är väl också rätt så bra mat. Det är så svårt. Alltså, har ni tips på någon bra mat som man kan laga så får ni jättegärna säga till. Yes, vi ses på gymmet. Jag dricker typ alltid BCA när jag tränar. Dels för att jag inte tycker om vatten. Jag tycker att det är rätt så äckligt att dricka vatten. Jag gör det ju ibland, alltså för att det, jag vet att det är bra. Men ja, det är inte gott. Plus att det är bra i träningssyfte. Jag vet inte, jag tror att den här lär ju finnas i Sverige också. Men det är blue raspberry smak. Så här ser den ut. Och den är svingod. Jag har precis gjort de där chokladbollarna ni såg. Och nu väntar jag bara på att matleveransen ska komma hit. Men jag tänkte att jag avslutar den här vloggen här. Den kanske blir lite kortare än vanligtvis. Men ja. Nu fick ni hänga med lite i alla fall på hur några vanliga dagar kan se ut för mig här. Som housewife i Abu Dhabi. Men jag tänkte nästan att jag startar en ny vlogg redan imorgon. För jag har lite planer den här helgen som jag tänker att ni kan få hänga med på. Imorgon ska vi på fotbollsmatch. Vi ska kolla på när Johan spelar. Och sen på lördag så är det tjejfest igen. Ni får jättegärna prenumerera på min kanal. Jag blir så glad för varje ny prenumerant jag får. Och vad säger man? Gilla, kommentera, ja, allt sånt.